En normal människa åker dit för någonting, de åker in, ingen vet om det. De som vet, de närmaste släktingarna. Sen när de kommer ut, allt är frid och fröjd. Men i mitt fall, varenda en visste. Jag har läst tusentals kommentarer som säger ja, men han är skyldig för att de har hittat glassplitter på hans kläder. Ja, han är skyldig för att tidningarna säger så. Så vad händer som en tittare? Då får det automatiskt, ja men det här är det samma Dani. Så ska man gå över media, du vet ju själv media vilken makt de har. Huvudmannen får 1,8, jag får 1,9. I den blå ringhörnan har vi en svensk fighter! En riktig krigare! Morsan, de brukade alltid kalla mig för den sårade hunden. För att jag kom alltid hem antingen med blåtira, jack i pannan. Det var alltid någonting med mig. Jag hade ramlat, jag hade slagit. Senare i livet fick jag heta Mad Dog. Arga hunden istället. Hur du växer upp och ditt barndom garanterat formar dig vad du blir för människa, vilken personlighet du får. Uppväxten och barndom i Iran var inte dans på rosor. Jag föddes i Teheran, huvudstaden av Iran. Och efter några månader jag föddes så gick min farsa bort. Och omständigheterna hur han dog är fortfarande oklar för mig och oviktigt. Han var gift i en väldigt rik iransk familj. Hans första fru. Hon dör i cancer och efterlämnar 3 söner efter sig. Och farsan blir tvungen att gifta om sig. De här 3 pojkarna kunde aldrig acceptera min mamma som sin egen. De var väldigt arga, de tyckte att det var min mammas fel. Liksom att deras mamma hade gått bort. De var små, de förstod inte det. Och all den här aggression och att de var missnöjda gick över min bror. Som var deras lillebror. De slog han jättemycket, de var väldigt taskiga mot han. Och han gav tillbaka det på oss. Jag fick stryk för en sån bagatellgrej varför jag till exempel flyttat tallriken dit. Och så fortsatte det på det sättet. Han var väldigt, väldigt brutal på sitt sätt. Och det kanske har varit en av de anledningarna att jag har blivit framgångsrik i MMA. För att jag har ändå varit van att få stryk. Och de säger allt händer av en anledning. Kanske. Det var kanske meningen att jag ska formas på det sättet och bli nå min dröm. Jag tolkar det på det sättet. Ja, det är inte så mycket att snacka om. Domarna har sagt sitt. Vi har ett enhälligt beslut. Närmaste session. Vinnare är Reza Mad Dog Mahmoudi! Jag har levt och bott 2/3 av mitt liv i Sverige och barndom, minne. Allt byggs ju upp här i Sverige. Och Sverige på ett sätt känns mycket, mycket mer hemma än Iran. Började efter ett tag gå på brottning i Uppsala atletklubb. Och där hittade jag verkligen mitt första fasta greppet. Där kände jag mig verkligen hemma. Jag hade fått nyckel till klubben och så drog jag direkt dit. Jag kommer ihåg att jag kanske var på klubben 3 på eftermiddag. Och jag hade inte råd för att käka mat.
Så var jag hungrig hela dagen, tränade, så åkte jag hem. Så nästa måltid jag fick, det var kanske 9-10 på kvällen. Men då hade jag så mycket passion för den här sporten. Vi tränade, tävlade, åkte runt Sverige. Jag kände mig så jävla levande. Man hade inga bekymmer. Det var så jävla roligt allt man gjorde. När jag var 17 eller 18, det var Vattenfestivalen i Stockholm. Vi var några, det var så här nazistdemonstrationer hit och dit. Och vi stod där och gapade och skrek. Och det var en så här piketbuss som plockade upp oss. Vi var 5-6 kompisar. De satte oss i bussen. Så ville de köra iväg och släppa av oss. Och jag kommer ihåg fram till det vilka starka känslor jag hade. Verkligen, det var en dröm. Jag ville bli polis. Och så frågar... Nu kan jag relatera att han var en sån där ändå chef i den bussen för att han hade sån pondus. Så frågar han mig, var kommer du ifrån? Så jag från Uppsala. Han bara, nej. Land. Så jag kommer från mina föräldrar, kommer från Iran. Han bara, när jag skulle flytta hem då? Jag kommer ihåg när han sa det verkligen kändes som en käftsmäll. Jag tror att han när han var yngre var han väldigt osäker på sig själv och hamnade i dåliga umgängen. Och Reza har alltid varit en tuff kille. Och en tuff, osäker kille, det är perfekt för folk som vill utnyttja någon och liksom inte vågar göra det själva. Och... Reza Madon Mahdi! Kommer ju från sin brottning-bakgrund. Bara envis, tuff kille liksom som hade bara bestämt sig för att han skulle börja med MMA. Jag tror han gick sin första match efter bara någon månad och kunde ingenting. Reza är en väldigt populär fighter, man hör det nu alltså. Reza var ju väldigt stor när han kom in i UFC. Han levererade, han vann sina matcher. Han har någon förlust i min mening så han vunnit den fighten också. Så att egentligen så har han ju nästan till obesegrad i sin karriär inom UFC. Väldigt bra nedtagning där. Om jag inte hade haft MMA eller brottning i mitt liv, jag hade antingen varit död, suttit inne eller så hade det verkligen no life. Allt det här bekräftelsebehovet och allt annat som jag inte fick i det normala livet utanför buren så fick jag i MMA. Man bygger upp en karaktär, någon som skriker, någon som gapar, någon som är aggressiv, någon som är lite bully liksom. Folk vill ha show och han bjuder verkligen på det. Det är hans starka grej. Ja, Reza, vad ska man säga? Ja, vad ska man säga? Kolla på den här kära publiken! Stockholm! Woo! Jag har kommit från ingenstans och här står jag som en vinnare. Tack, älskar er! Tack så mycket. Jag brukar kalla för chihuahuan, Mad Dog chihuahuan. Han är så full av energi. Han har ju inte bara ADHD och DAMP som vi brukar säga, han har OAU också, han har hela alfabetet. Alltså det spelar ingen roll hur trött han än är så show och respekt han i alla fall. Ja, jämt. Han får folk att titta på matcher och titta på sporten och han får med sig en stor skara fans. Och det såg vi då på kampsportsgalan när han vann. Han har vunnit Folkets pris 3 gånger. Jag menar, jag var nominerad i samma kategori som han och han slog mig. Så att det säger ju, nu säger inte att jag är störst i världen, men jag har ändå presterat på topp och han vann den. Så att det säger, bara det säger ju hur stor han var liksom. Jag skulle vilja säga att det finns Reza Madadi och så finns det Mad Dog. Många förknippar Mad Dog med Reza Madadi. Mad Dog är han som lämnar intervjuer, Mad Dog är han som gör PR, Mad Dog är han som är officiell person. Reza Madadi är en helt annan person. Reza Madadi vinner detta! Det var i maj som en lyxväskbutik i centrala Stockholm rånades. Övervakningsbilder från Smash and Grab-kuppen visar hur flera män slår hål på dörren och tar sig in. Väl inne plundrar gärningsmännen butiken på 70 väskor till ett sammanlagt värde av 1,7 miljoner kronor. Stöldgods som fortfarande inte hittats.
Det är jävligt svårt att tro det. Att det finns inte. Att det är egentligen någon som vill sätta dit honom igen. Det fanns inte en chans. Det är logiskt funkar det. Han skulle till Moskva på ett seminarium. Vi hade fått extremt bra betalt bara för att han ska närvara. Det lät ju helt ologiskt för mig. Jag är på väg till min bil, då kommer polisen mot garaget. När de ser syn på mig, då stannar de och så frågar de mig och då har jag ryggen mot dem. Jag ska precis öppna bildörren, jag ska sätta mig i bilen. De bara, hallå där, vad gör du här? Så när jag vänder för att besvara polisen, då ser han mig. Han bara, oj Jenny, han är känd kampsportare, stanna där, visa dina händer. Jag bara, varför? Han bara, visa dina händer. Och då drar han fram sin Glock eller vad fan man så kallar det för. Och så säger de till varandra, är det inte han som hoppade in i bilen? Jo fan i mig, det är han. Ja, det är han som hoppade i bilen. Sätter mig i bilen, handbojar, kör mig till stationen. Du vet att det är över. Det är över nu. Oavsett om du är skyldig, oskyldig, det är över. Media kommer slakta dig. Framgång gör att alla ändras. Alltså, vissa betydligt mer, vissa lite mindre. Man är i en bubbla, så man förstår inte vad man tackar nej till. Man tappar lite av verklighetsgrejen och det gör man alltid. Det gör man inom vissa arbeten. Du vet, vissa personer är glada över att käka en burk tonfisk. Sen med tiden när man börjar tjäna pengar, då vill man inte veta av tonfisken utan då är det bara lax som gäller. Men man glömmer bort hur god den där jäkla tonfisken var när man inte hade något annat. Och det här händer ofta. 3 månader efter jag var i häktet när jag fick en. 3,5 månader efter. Då hade jag suttit rätt länge häktad också. Så fick jag en bild på frugans mage. Allt. Om du tittar noga så kan du se könen på vårt barn. Så här stack det upp. Att vi skulle få en son. Tro mig, om jag hade kunnat ta tillbaka tiden, då hade jag gjort det. Men nu är jag där. Nu kan jag inte ta tillbaka tiden. Det går inte. Om det vore så enkelt, då hade alla gjort det. Men tanken att... Fan, jag blir så jävla känslig när jag tänker på barnet. Att jag känner mig som en så jävla keffars och så äcklig. Jag känner mig så äcklig människa. Jag blir så äcklad av mig själv. Att han behöver inte gå igenom det här. Okej, han är ändå lite, han fattar inte det. Att gentemot familjen att jag ska lämna dem, dra. Och hoppas verkligen att han inte fattar det. Men nu börjar han bli så här. När jag kommer hem, han känner igen mig. Vill verkligen komma till sin pappa. Nu. Man kan inte föreställa sig innan. Man mår bara dåligt. Man kan ju inte veta hur man kommer må sen. Men vi åkte faktiskt på semester med familjen. Så att han var borta när vi kom hem. Och det var jättebra. För att då ställde man in sig på att han kommer åka iväg. Och när man kommer hem så kommer inte han vara hemma. Spännande, pappa. Hur spännande? När jag läste tidningarna och när min telefon började ringa, när jag satt häktad, så var vi osams. Vi var inte på bra termer liksom. Men vi har varit så nära och vi har varit så
Vi har tränat så mycket tillsammans och han har ändå varit en viktig person i mitt liv också. Och jag vet hur det är att fightas i UFC. Jag vet hur det är när folk vill vara kompisar på Facebook, när de vill följa på i sociala medier, när folk klappar en på axeln när man går på krogen och vill bjuda på drinkar. Och jag vet också hur det är när man inte fightas i UFC, när allt försvinner. UFC var en dröm som var så långt borta att jag drömde inte ens om att komma in i det. Sen till slut jag kommer in, jag gör ändå bra ifrån mig. Sen blir jag av med kontraktet över en natt. För vad? För någonting väldigt onödigt jag gör. Jag får inte träffa min son för någonting så onödigt. Jag blev jättesvag i min tro. För jag trodde aldrig någonsin att Gud skulle sätta mig i en sorts prövning. Att verkligen över en natt förlora allt. Precis allt. Reza Madadi var anklagad för brott och då försvann Mad Dog. Och då tänkte jag att Mad Dog försvinner. Då försvinner alla det här ytliga också. Vilka ska hjälpa han nu? Och då kände jag att oavsett om vi är osams eller oense så ska jag vara där för honom. Så då började jag skriva brev. Jag gick och lämnade pengar och sådana grejer och försökte etablera vår kontakt igen, ta upp vår kontakt igen och försökte vara där för honom. För jag visste att det inte skulle vara så många som var där för honom. Den här västen jag har på mig, David Bjelken. Fan vad han ställt upp, har varit här, lämnat den här västen till mig. Stöttat, pushat. Man glömmer inte sånt och det är så jävla viktigt. Och det är kanske en av de här bästa minnena jag kommer ha med mig. Att när det här hände, då kanske hade jag 3000 vänner som jag trodde de var mina vänner. Ville bjuda dem på nyårsafton, kom hem till mig. Men nu vet jag exakt vilka som finns där. Många kallar sig för sina vänner och lava. När du är på topp, dina vänner känner igen dig. När du faller, då känner du igen dina vänner. Fängelse gör dig till en annan person. Så oavsett om du vill eller inte, det har ändrat mig på många sätt. Jag har fått en helt annan perspektiv på livet. Allt kan inte vara alla andras fel. Allt kan inte vara samhällets, polisen, åklagaren, domarens fel. Någonstans, någonting är det mitt fel också. Och det vet jag att det är det. Om jag får en titelmatch i höst, det är bara hoppa på tåget, in och slåss. Det kommer bli min ved i elden för att pusha mig ännu närmare mitt mål. Komma tillbaka om jag skulle få en titelmatch i vilken organisation som helst. Bara gör comeback är det viktigt. Sen om det är om titel, vad än det spelar ingen roll. Jag vill ha 300 000 för det. Det är 2 inspelningsdagar. Du vet, 40 000 det tar vi för ett Instagram-inlägg eller något sånt där. Och då gör vi inte det ofta heller om du förstår. Men ska han göra någonting så vill jag att han ska få betalt för det. Reza är ju vår första fighter i managementet. Han har jobbat med min kompanjon sedan 10 år tillbaka. Och vi hade ju lovat Reza att göra vårt yttersta. Det är tack vare han själv. Han har personligheten, den har fighting-stilen, han har haft showbusinessen som UFC vill ha. Vi snackar om ett amerikanskt företag, det är så man ska promota sig själv. Och jag tror det kommer räcka jävligt långt. UFC har redan sett, inte bara stilen att prata och göra showbusiness, han har stilen i buren som fansen vill se. Jag har haft en manager som heter Manos och han har skött det här managementen helt själv. Efter ett tag så blev han delägare med en kille som heter Homan, eller vi kallar honom för Thomas. Och han försöker säga till mig hela tiden att vi ska försöka hjälpa dig när allt är över, si och så. Och då tänker jag min hjärna bara, yes, sure. Det är så över för min del. Så det är inte sant. Som en vän och
som det som både min partner har haft med honom förut och den tiden jag upplevde med honom under, så visste jag ju vilket hunger den här killen har. Han är inte klar. Han är en ren levnadsmänniska. Han dricker inte, han röker inte. Så jag vet ju att hans kropp klarar av 4-5 år till. Reza har ingen aning om att vi är på väg. Jag pratade med honom för en halvtimme sedan och han undrar hur går det och tror ni verkligen det kommer funka? Jag tror inte det kommer funka och jag lät lite småbedrövad i telefon. Jag är på väg till garaget och ska hämta bilen och gå och köpa thaimat. Så ringer han Thomas till mig. Tja Reza, vad gör du? Bara, nej, jag ska gå och köpa mat klockan 9 på kvällen. Vad ska jag göra? Han bara, okej, vad ska du göra? Han pratar lite allmänt, inget mer med det. Vi lägger på. Jag går och köper mat, kommer. Vi ska precis börja käka. Då plingar på min dörr. Jag bara, vem kan det vara? Brorsan går och öppnar dörren. Han bara, Reza, det är någon som söker dig. Nu skojar med mig. Nej! På riktigt det kändes så att Gud gav mig ett nytt liv. Gav allting tillbaks på nytt. Att här, du får det här framför din mamma. På riktigt, första gången jag fick UFC-kontrakt, det första jag tänkte på, undrar hur mycket likes jag kommer få. Och den här gången, det var, alltså det går inte att beskriva. Jag är jätteglad att han kommit in i UFC och får börja om, att det inte slutar på det sättet som det kunde ha gjort, utan att han får en ny chans och det öppnar upp så mycket andra vägar liksom. För oss som familj, inte bara för honom. Reza, you have anything to say? I don't know what can I say? We're gonna put it up. Any news for the fans? Fans, I'm back. Back where? Back in UFC. It's new sheriff in this town. We're gonna see. Det unika med Reza, det är ju hans fighterhjärta. Det är något som du inte kan träna dig till, som du inte kan köpa, som du inte kan få erfarenhet av. Det är något som du måste ha. Och det har Reza i överflöd. Det finns inte lätta matcher. Det finns inga lätta motståndare i UFC. Alla är djur. Är du där så är det liksom all in. Lyssna, jag har valt det här och då kommer jag gå hela vägen. Så det är bara så. Jag skiter i om det är Norman Park eller någon annan, om det är en champ. Jag svär på min mamma, kommer aldrig någonsin bry mig. Inte att jag inte respekterar dem eller underskattar dem, det är inte det. Det är att jag är så säker på mig själv att när jag är väl där, jag kommer göra allt. Ur mitt perspektiv så, när allt det här hände, Resan vände till mig och så vidare. Så jag tyckte det var väldigt tråkigt. Jag har känt med Reza, jag har varit ledsen och man har varit lite besviken och man har liksom, du vet, han är ändå en god vän till en och sådär. Men jag måste vara ärlig och säga det att ur mitt perspektiv när allt det här hände och han åkte in, han gjorde tid och så vidare. Jag var väldigt skeptisk till att han skulle få ett UFC-kontrakt. Jag menar, sen något annat vore att ljuga liksom. Han var verkligen i skiten. Jag vet inte om jag skulle kunna klara av att göra en sån bedrift. Åka in, sitta. Han hade barn på gång. Han har familj. Det är liksom, det är wow. Det är tufft. Och det är stort att komma tillbaka. Fina saker som förväntar mig längre fram. Jag ska gå match, jag ska bli tvåbarnspappa. Jag är en helt annan människa än vad jag var för något år sedan. Det känner en välsignelse från Gud verkligen. Mamma, men nu kan man köra efter det då var de måste ha kommit där. Kommande fighter, vet mamma att du ska Nej, få någon kommande fighter? Inte än. Nej, de bara Miggan. Nej, hon vet inte än. Hon tror att jag har lagt av.
Hon tror att du har lagt av. Vad har du sagt om ögat då? Jonna? Bebisen, den minsta råkade. Nej, hon upptäckte det nu. Hon bara, uff, ditt öga igen, uff. Jag tänkte hon hade sett mig när jag precis fick det. När det var så här. Ja, men... ماما میدونی که مسابقه من میخوام بدم باید خیلی دعا کنی. من انقدر دعا میکنم ماما، نصف شب که میشه بیدار میشم برای همه دعا میکنم. مرسی. مهران میگفت شما که جا خود دارید ماما. این مسابقه خیلی مهمه. میدونی که این مسابقه هم خیلی مهمه ماما. میدونم انشالله که به خوبی میبری با امید خدا مامان جان. چرا اگه خدای هست، خدا که هست، اگه دعا ما قبول میکنه ما برای همه دعا میکنم. 2004 och 2005 åkte vi med svenska landslaget till Iran för att brottas. Och självklart åkte jag till min gamla område för att se hur det ser ut. Om jag ska räkna 100% av de ungar som jag växte upp med så var garanterat 50% döda. Antingen krock eller så hade de blivit mördade. 30% var pundare. Av de 20% som var kvar, jag fick se 5% som hade ändå klarat sig någorlunda bra. I min värld existerade inte dagis. I min värld existerade inte massor med grejer. Växte man upp på gatan bland sina vänner och då såg man det de gjorde. Man söker respekt på ett helt fel sätt. Och jag slogs jättemycket när jag var liten och var jättebråkig och hamnade alltid i problem. Du vet, i Sverige finns ändå diagnoser med ett barn. Den här killen har ADHD, den kan inte sitta still. Med Iran i skolan, vi fick bara stryk. Så var det bara. Min uppväxt påverkade mig resten av mitt liv i Sverige. Jag var ju van att ändå leva på det sättet rätt länge. Så följde det med mig. Alltså det är historiskt att en fighter får komma tillbaka efter det som har hänt. Det har aldrig hänt förut. Han har ju från och till varit bitter på media för den uthängningen han fick utstå, för den attacken han fick utstå. Innan det här hände så var ju Reza en välkänd idrottsman. Och självklart så är det ju mer ståhej kring när en sån person kanske råkar ut i klistret än för en vanlig person. Länge sedan du gick match senast, finns det någon osäkerhet på form? På papper har inte jag gått match, men jag har gått match varenda sekund och minut de senaste 2 åren. I huvudet? I huvudet. Okej, du har varit borta 2 år. Ja. Och du är 37 år gammal. Ja. Vad är planen där? Det oroar mig inte, ålder oroar mig inte. Jag har aldrig druckit hela mitt liv, aldrig knarkat, äter bra, mår bra, sover gott, försöker göra rätt. Hur hamnade du i den här situationen? Det vill inte gå in bland de känslorna, men man är där man är och man måste spela deras grej. Vad trevlig, skratta. Okej, man ställer en gång den frågan, en gång, 2 gånger, men hela tiden bara fängelse. Det är det som klickar hos dem. Jag vet. De är inte efter att få ut det bästa från dig. Står det något om fängelse, dömd brottsling, de här catchorden. Det är så de får klickarna. Ska de skriva att du har haft en jättebra träning och har magrutor, vem fan bryr sig? Förutom de närmaste och du själv som kan visa upp till barnbarnen. Men ro i själen kommer jag aldrig få, för jag kommer alltid ha ångest och klanta mig själv och säga, alltså, jag har varit en av de dummaste, det korkaste grejerna jag någonsin gjort i mitt liv. Jag behövde inte det. Och det är några grejer folk brukar prata om det när det kommer till min skuld. De säger att de hittade glas på mina kläder. Att på övervakningsfilmer ser de att det är jag som gör det. Och typ så här att polisen hade kunnat identifiera mig.
När vi går tillbaka till det här glasblitter, det stämmer, de hittade glasblitter på mina kläder. De hittade dem på mina skor, som var ett par svarta skor. Men gärningsmännen hade vita skor inne i butiken. Och när de skickade till SKL, då visade det sig att det är -4. Betyder att de glaset kommer omöjligt från butiken. Det borde jag liksom visa att det är inte. Alla gärningsmännen som är inne i butiken, de är maskerade, man ser inte ett skit. Så det här bullshitet att polisen, de har sett honom på övervakningskameran. Hur ska de kunna säga? Snubben är helt liksom maskerad. Och jag har varit gripen 1 timme, 1,5 timme efter det här som har hänt. Utanför en garage i Åkersberga. Gärningsmännen har tydligen åkt till en garage i Åkersberga. Polisen kommer dit, de sticker därifrån. 10 minuter, 20 minuter efter jag kom utanför det här garaget och ska hämta min bil. Och då har varit min förklaring att jag ska hämta min bil. Och så kunde de inte hitta någon sorts koppling till mig och garaget. Kläder, DNA, fingeravtryck, ingenting. Men jag säger det, jag har varit skyldig, jag är skyldig. Men absolut inte den brottet jag har blivit dömd för. Jag var skyldig från början, jag visste om det här. Jag var där av en anledning, men jag har inte deltagit i själva rånet. Jag har inte varit inne i butiken och jag har inte gjort det. Men så blev jag dömd. Huvudmannen för det här brottet fick 1,8 och jag fick 1,9. Och det säger en hel del om... Ja. Så att det var lite att ta i. Vad var exakt din inblandning i det här? Jag ville köpa väskor. Jag borde ha blivit dömd för häleri. Försökte häleri, för jag hann inte ens. Men ett par år senare sitter jag här med 1,9 års fängelsestraff i bagaget. Jag kom hit för att ibland blir saker och ting bara för mycket. Och då tycker jag man ska lämna och dra iväg 2 dagar. Fokusera sig på annat och komma tillbaks. Jag träffar otroligt många människor som säger fan, man har ju en bild av dig eftersom nu är ännu värre. Jag har åkt in, suttit inne, invandrarbakgrund, muslim, slåss. Det är nästan ett yrke. Folk ser alltid de negativa sakerna. De ser aldrig de positiva. Och detsamma gäller mig. Jag går ut med den bilden att folk ska döma mig, de ska ha fördomar. Så det är så alltid jag träffar någon människa, vad ska de ha fördomar? Jag är som alla andra, med mycket drömmar, mycket hopp. Vill leva ett normalt, lugnt, stillsamt liv. Ta hand om mina pojkar, ta dem på semester, springa med dem runt havet. Exakt som alla andra människor. Folk flyr över Medelhavet för att komma till ett bättre liv. Vad vill de ha? De vill ha ett bättre liv. Noah kommer växa upp på ett helt annat sätt. På ett sätt som jag inte växte upp. Jag hade varken någon farsa, ingen som kunde visa mig rätta vägen. Jag hade en bror som enda han kunde säga till mig var stryk, var knytnäve. Jag kunde få stryk på morgonen och fråga, vad har jag gjort? Nej, det här fick du för att om du gör någonting under dagen. Typ. Men Noah, det enda han kommer få höra från mig, det är bara ren kärlek och inget annat. Min fru har sånt, det är helt sjukt hur mycket hon förstår mig, vilken förståelse hon har för mig. Nu inför min match de sista dagarna, då har hon åkt till Spanien för att vara här. Så låta mig ladda ordentligt inför matchen. För då är det ingen som väcker mig på nätterna när ungarna skriker och gapar. Och då har jag lugn och ro för mig själv. Så det är verkligen enormt från hennes sida.
det är så många jag vill ge svar tillbaks. Men enda sättet jag kan ge tillbaks, vad här får ni, det är när jag gör comeback. Det är därför det är så viktigt för mig. Och största anledningen jag gör det för mig själv, jag gör det för min son. Jag vill inte sluta på det sättet. Jag vill inte sluta på det sättet att folk ska komma ihåg mig. Vem? Mad Dog, han som blev dömd för smashing grab. Nej. Jag vill komma tillbaka. Bara Mad Dog, han som blev dömd och kom tillbaka ännu starkare. Han ramlade men han studsade tillbaks. Därför är det viktigt för mig att komma tillbaks. Som headcoach är mitt jobb att bara sätta ihop allting. Förstå den fighten, sätta ihop hela hans träningsprogram, sätta ihop den, ha koll på det, se att han utvecklas på rätt sätt. Det tror jag. Det tror jag många klubbar inte har faktiskt. Så det är många tränare som bara tränar teknik men inte förstår den mentala biten, inte förstår den fysiska biten, inte kan sätta ihop hela gamet till den fighten. Liksom. Och det tror jag en huvudcoach ska verkligen göra. Tja gubben, läget är bra. Känns det? Det är bra, själv. Det är bra. What's up Jesus? Ja, just nu är vi typ 3 veckor kvar till match. Han har haft en grund av sin training camp, så mycket fys. Jobbar mycket på sin styrka. Nu börjar man dra ner på styrkan, köra mer kondition och så kör man mer sparring. Så nu... Fernando, David, Niklas och Reza. Ja. Nu körde vi lite uppvärmning. Det var egentligen ett grapplingpass nu. Så jag lät dem värma upp lite där. Och sen nu valde ut 4 killar som ska köra i buren med honom. Alla är större än vad Reza är. Lite tanken är lite för att hans motståndare är ganska stark. Stark i clinchen, stark. Så då vi jobbar med lite starkare killar. 2-2. Börja med Niklas. Tryck upp han ska bort därifrån, vända dig mot buren. Så det är kontroll mot buren första minuten. Så det är 5 minuter totalt. Okej, redo? Kör, kom igen! Training camp är ett helvete. Mitt jobb är ju att pressa han så mycket det går, på rätt sätt. Bort Reza, vänd han. Tillbaks, kom igen. Få ut max av sin träning av den tiden vi har. Uppnå de målen vi har. Men mycket mentalt också. Hamna i djupt vatten här för att när man hamnar där i matchen kanske så känner man igen sig och inte ger upp. Breda ben, jobba upp, anda upp, så! Fortsätt, stick! Bra, börja om. Så vi är ju vänner också i grunden. Så ibland är det svårt att separera den här coachningen med vänskapen. Men det går bra. Så vi ska säga vi har väldigt tajt relation. Fernando, ner på knä. Kom igen. Ska du spy? Hans första pass. Han ska vara med och brottas. En rond, han går och spyr. Fan. För sin vikt är han ju helt vansinnigt. Det finns ingen som har som driver hans viktklass, anser jag. Och sen vet man på matchen att det kommer 20% till. Jag tror ingen i världen har bättre matchpsych än vad Reza har. Det är min personliga gissning. Det är där han verkligen visar vem man är. Reza, aldrig. Kom igen. Gå för det, Reza. Gå. Hej! Bra. 1 minut, vila. 1 minut. För Reza tror jag det betyder allt. Och det här är hans comeback. Det här är hans sätt att slå sig tillbaka in i samhället. Det handlar om mycket, mycket mer än att vinna mot Norman Park. Det här ska ändra hans liv. Det är så mycket som ska ske med den här vinsten. För mig har han redan vunnit som är tillbaks. Jag svär på allt jag har äger. I natt vaknade jag. Kanske klockan 4 var det. 4:45 typ så här. Tog jag upp luren och tittade bara, fan är klockan. Jag vred och vände på mig för att kunna sova. Och jag hade som bult i magen. Tänkte på matchen. Jag vaknade mitt i natten. Det är så det är. Jag är så i alla fall. Jag tror det många andra fighter funkar på samma sätt. Nervös, går upp, vrider, vänder. Jag ligger och tänker bara. Jag känner mig, ser mig själv mitt i ringen. Vi håller på att brotta. Ja. Men det är alltid så här innan match. Folk förstår inte vilken press det är, hur allvarligt det är.
Liksom, du går i en bur med en annan kille som är lika beredd, om inte mer tränad, mer förberedd. Och så gör man allt för att vinna. En match jag gick i Brasilien fick över 40 sting bara i ansiktet. På en sparring, jag och min bror från en annan mor, Bielkeden, han gav mig ett spark i pannan, fick jag 22 sting. Alltså, så jag typ så här, spräck ögonbrynen 30-tals gånger. Alltså. Insidan, i läpparna, där inne, tungan, överallt. Men det är sånt som händer. Han har inte gått någon fight sen vi skaffade barn, så att jag vet inte riktigt hur det kommer kännas nu faktiskt. Men det är något han älskar och det är något jag liksom accepterar för att han älskar det han sysslar med och är grymt bra på. Så att även fast det är ingenting jag själv skulle syssla med eller gå och kolla på spontant så om inte vi kände varandra. Reza, dyk aldrig på utsidan på det. Reza, tänk på det. Dyk alltid på insidan, man. Ja, nu är det typ 1,5 vecka kvar. Och idag är grapplingpass med Allan Finfo som är våran grapplingcoach. Vi har ju olika coacher här på All-Star för olika anledningar. Och han är absolut en av världens bästa i BI, i grappling. Han har vunnit allt man kan vinna i BI. Go back, go back, go back, go back, go back. 30 seconds. Let's go. 30 seconds. Next round. 3, 2, 1, go. Most of the fights sooner or later ended up on the ground. You know, and in MMA, the guys need to be complete. Not to be like the best in every situation, but have a good knowledge and understanding of every situation, from the stand-up, the clinch, and the ground game. So if a guy with the great skills on standing up have the bad luck of ending up with a fight on the ground and they have their back on the floor, we need to make them understand how they should think and react if that happens. So we never know when it's gonna happen until we ended up there. Exactly. Up, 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 up. Scramble. Up, up. Come up, come up, come up. Det man tänker på nu lite grann så är det bara det här, bara den mentala biten. Som är en MMA-match är 90% träning till matchen. Och när det är matchdags så är det 90% psyke. You know, Reza, for the preparation for this fight, he trained more than ever. But I could see that also he have a lot of pressure over his shoulder, you know, to try to make his coming back. You know, we have a lot of talks. You know, I try to always let him know that I say that, you know, you're not alone on this. You know, we're together on that. You know, but if anyone put themselves on Reza's shoes, would understand that situation. Du har det här fysiska, du har det här tuffa grindet varje dag här på gymmet. Du har bra och dåliga dagar i sparringen, när du kör din kondition. Sen har den här pressen som ligger på, det tar sig mentalt, det sitter i liksom. Och det är absolut ingenting som ska underskattas. Det är en sån stor del av den här sporten, det här psykiska och den här mentala biten. Pressen från alla möjliga håll. Det är en sjukt stor del i sporten. Häromdagen var jag och Alex och hälsade på en 11-årig cancerdrabbad barn som hade gått igenom flera operationer och till sist hade han övervunnit cancer och de hade tagit bort den här tumören från hans njurar. Väldigt stark grabben, 11-åring. Medan vi står och pratar med honom, vi försöker verkligen typ så här, ge honom stöd och att stå på dig, du är stark, du är en riktig fighter. Så säger någon av oss, synd att det har varit en dålig sommar. Att du inte har kunnat njuta av sommaren, plus att du har varit här. Han bara, grabbar, det finns en annan sommar nästa år. Tänk dig, det säger en 11-åring som har blivit drabbad av cancer, gått igenom
flera operationer. Vi bara, wow. Vad ska jag klaga över då? Jag är frisk, glad. Det går flera matcher. Alltså nu är jag inte så där. Det kommer inte hända. Det finns inte på världskartan. Alltså jag ska gå dit för att kriga. Jag svär på allt jag har äger. Det finns inget annat. Men går det inte vägen så går det inte vägen. Viktigast är att jag gör allt i min makt för att det ska gå vägen. Ja, det är så underbart och fantastiskt att vara här. Det är dubbelglädje. Jag är här, jag ska gå match. Plus, jag har de vännerna som betyder mycket för mig. De har varit när det blåste väldigt hårt. Och nu är de med när det liksom soliga dagar. Så, hur känns det, David? Du ska representera Iran. Lyssna, hör hur landet börjar. Yeah. Yes. Well, not originally Swedes, but in the back, anyway. I was married to a Swede. She didn't look like you. Yeah, look at me. Beautiful eyes. Why did you move back? Just didn't like it. It's okay, but there's more action here. It's freer to live here. You don't pay so much tax. Did you learn any Swedish? Jag tog en kurs svensk för en vandrare. Jag heter Ken, jag kommer från Irland. Allt är väl med mig. Härligt. Såklart. Recognized him right away. I understand. I know he had some problems with I believe, the law. That's what's nice about the fight game is you can screw up, I guess, you know, in one way or have problems. Yep. Come back, put that behind you, and make a positive influence and be a positive role model for people. När vi åkte från Stockholm i tisdags, på måndag vägde han 74,5 och tyckte fan, han låg ju bara liksom 4,5 kilo över och mådde jättebra. Sen kom vi hit, han började, först fuskade han första dagen med vattendieten, så han gjorde inte det han skulle. Sen var jag på han, du måste börja, så han låg en dag efter och det är viktigt. Så kom vi hit och så började han dricka den, så vägde han 76,7. Han skulle börja grina. Jag har gått upp 2 kilo. Panik. Jag var lugn. Det kommer börja lita på mig. Han är inte van. Det var länge sedan. Han har inte gått match på 2 år. Och i flera år så har jag försökt att få han att förstå med den dieten jag vill att han ska gå på. Med den här vattendieten som vi har kört i många andra. Men han har ju legat kvar den här brottningsgrejen. In och basta och varm. Men nu så den här gången sa att han, du kommer inte bastas. Vi ska göra. Så han bara okej, vi kör det. 24 timmar innan, då slutade han dricka och äta. Och då har han druckit 5 liter vatten fram till 4. Det är det sista på vattendieten. På kvällen vid 10 så sent som möjligt så sätter vi på en våtdräkt med en speciell salva som hjälper att få ut vätskan ur kroppen. Kom igen nu. Men vänta, låt mig se själv i spegeln. Shit, det var... Alltså, det är på riktigt. Ja? Alltså, på riktigt. Kom du. Jag ska smörja in dig lite. Åh! Nej. Dra bort din jävla klänning ur arslet. Alltså inte på mina bröstvårtor, snälla. Jag får bånga fram på kameran. Aj, aj! Kom hit. Jag sa det. Sluta. En dum är jag, en man. Fått på armarna. Ja, det är ni. Det var så med. Det känns att man är på väg in till åklagaren.
springa en kvart, 20 minuter. Sen är det en paus på 5 minuter. Då ligger han här. Och så lindar vi in han en massa handdukar så han behåller värmen och fortsätter svettas fast han är efter han har sprungit. Sen tillbaks på bandet igen. Reza, kom nu. Huvud, rygg. Just nu vill vi inte ta så mycket på hans kondition. Man har inte ätit så mycket nu så vi vill bara ta vikten. Men som ni ser så svettas han en hel del. Mer än vad man gör normalt. Om bara du eller jag ska springa 20 minuter. Det är för att all process som vi har gjort innan med vattendieten och allt det här. Han kommer gå ner ungefär 3,5 kilo på en timme. Femton. 1-5. Va? 25? Nej, 15. 15. Nu på morgonen när han vaknade så låg han ungefär på vikt. Sen åt han lite det så han låg 1,5 kilo över vikt. Han ska väga 70,8. 156 pounds. Fight Week är ju en väldigt speciell vecka. Och det är mycket media och så vidare så man känner ju sig... Man går in i sin yrkesålder och bara kör sin grej liksom. Du vet, nu är det Mali liksom. Reza, han är med Dog när han är där. Det handlar om att skärma av lite för att den här veckan är ju väldigt intensiv. Och du bränner mycket energi liksom som du kan ha till någonting annat. Som du kommer behöva ha till något helt annat. Och gå och tänka och ladda upp inför en fight. En onsdag när du ska tävla på lördag. Det är väldigt lätt hänt men det gäller att man hela tiden försöker... Hålla tillbaka det där och bara skärma av fighten egentligen. Det är väldigt viktigt att ha dina teammates med dig, dina teamkamrater, dina coacher. Så att du känner dig trygg med dem, att de är där och du bara bollar med allt med dem. Man gör det sista veckan. Liksom. Så allt ifrån fight-scenarier till fan gott det ska bli min kexchoklad efter invägningen. eller shit vad jobbig den här jävla... det här medierna, presskonferens, vad ska jag säga liksom. Man bollar allting med dem men du kliver in i din yrkesroll helt enkelt. Och sen, det är allt för att optimera din prestation på lördagen. There's been a lot of back and forth between you and Reza on Twitter. How did that start? I tweeted him saying, I know you're coming across to fight me in Dublin. Could you bring me one of them spare handbags that you swipe? So I need a cheap one. I'm not going to spend a fortune getting one of them Louis Vuitton handbags. So hopefully we could make a deal here, you know. And he said, like, I'll bring you a one-way ticket from the UFC. That's your one-way ticket out. And I was like, we'll see about that. Norman Park hade gått ut på mediadagen igår. Så sa han att Reza snackar. Jag såg han i lobbyn, tittade han rakt i ögonen. Då tittade han ner som en liten rädd pojke. Och jag är vittne för jag var tränare. Reza har inte tittat ner. He's the one that's got the insecurities. He's got the problems because, as I said before, he says all this whenever he's on the camera. But once we see face to face and eye to eye, we ate food today. I looked at him dead in the eye. What was he doing? He was looking for dust on the floor, you know. Han undviker Reza alla gånger de har sett varandra. Så han ljög rakt ut helt enkelt. Men han har ju stört sig på det att han sa det. Han kunde inte sova. Va? För det stämde inte. Det är Reza ett nötskal. Jag kan inte säga det där till honom för då kommer inte han sova på det.
So there's nothing personal going into this fight with Norman? Now is personal, of course. Now is it. Där många kan se så här, de hetsar, de skriker, de skriver och de tjafsar, de går upp på scen som... Jag kan garantera att Reza kommer inte gå upp och bara... Han kommer vara i hans ansikte. Men det kanske säkert blir lite tjafs där uppe. Det är en del av det. One of the biggest fights on the weekend, on this Saturday. Reza Madadi returns to face... Han ska tänka på, som han sa till mig, att för ett år sedan satt jag på anstalt och tittade på UFC på TV. Nu är du den som de fortfarande sitter kvar på anstalten och kommer att titta på dig. Hörru Butte, för ett år sedan, exakt den här tiden vart vi var. Ja, på fredagar satt jag och såg fram emot, yes, imorgon kommer polarna och kommer familjen. Då kan jag brottas. Och nu? Titta på buren. Det är där du ska. Very warm welcome to UFC. It's back in Ireland. Are you ready? That's the more like it. This is the weigh-ins. It is UFC Fight Night. Det ska vara mer njutning, det ska vara mer för din egen skull än för någon annan. Och haters och sånt liksom. Please put your hands together for Reza Madadi. 156 pounds. Madadi. And tomorrow night he will be facing Norman Stormin Hart. £156. We were co-main event, so I was like, through the handbag, come on, motherfucker, come on, let's go. He's like, fuck you, I'm going to fucking kill you, fuck you. I'm going to send you one-way ticket from the UFC. And it was intense. A lively encounter expected. När du känner någon annans självsäkerhet så gäller det att du ska känna att du är självsäker om han är. Så att den psykiska biten är inte bara... Det handlar inte om rädsla. Det handlar inte om att den här killen är så här, jag är rädd för det. Går in och fightar sin bur som de gör det så är inte det. Men han känner hans självförtroende. Det gäller att visa att mitt självförtroende, jag har bättre psyke än vad du har. Så det är mycket det. Och Reza är ju bäst på det. Saturday in Dublin between Mad Dog, Reza Madadi. And it certainly worked because, Reza obviously is a very hot-headed character we saw. Because it's clear that they don't like each other. A lively encounter expected. Hey fight fans, it's Ted. Check out on if you saw the weigh-ins for UFC Dublin where Stormin Norman Park threw a pink handbag at Reza Madadi. Now I've seen it all. I mean, what the hell is going on here? Hej älskade Marcus, nu ska jag raka mitt huvud för att du ska veta att du inte är ensam med din kamp mot cancer. Vi kämpar tillsammans. Idag när jag går in i buren, jag gör det för dig. Så du vet, mina tankar hos dig, hoppas dina tankar hos mig. Kram. MMA-livet lärt mig så mycket. Att när det verkligen gäller så kommer du vara själv. Du måste förlita dig på dig själv och vara där inne och kriga ensam. Förbered mig för det. De tuffaste utmaningarna i livet kommer du alltid bära ensam. Do you feel okay? Yes. Så här inför matchen så vet ju alla
var de ska sluta upp och vad Reza gillar och inte gillar. Och jag tror att det blir Putte och David som kommer gå in i buren mellan ronderna. Och min del blir ju egentligen tryggheten och försöka få egentligen både dem att hålla sig lugna och honom att hålla sig lugn. Alla måste hålla sig. Så att, för det är gärna att de inte heller andas emellanåt. Timmarna innan match, när du kommer till arenan, det är den jobbigaste tiden. Att försöka hitta den här gnistan att tända till som man verkligen behöver, men jag måste vara lugn. Man får feber liksom, sen försvinner det, man börjar svettas, man får ont i huvudet. Och liksom första gången när man fick det där var det så här, varför mår jag så dåligt? Och shit, jag håller på att bli sjuk. Men det händer alla. Oavsett om de erkänner det eller inte, det händer alla. Alla är rädda där bakom. Jag tror inte någon är rädd för att få stryk. Det är ingen som är rädd för den fysiska smärtan. Alla är rädda för att förlora. Alla är rädda för att inte kunna prestera. Alla. Jag visste nu när jag kommer gå in för den här fighten att det kommer vara så många ögon på mig. Lyssna, jag har allt att riskera. Ändå skiter man då och går in. När du kommer till omklädningsrummet, det här är ofta så hunger försvinner. Alla såna här grejer försvinner. Kroppen, den gör sig klar. Hur du än har förberett dig på att liksom, nu är det dags. När de kommer och liksom och bara rycker upp dörren så här, it's time. Då blir det någon som trycker ner under vattnet och man vill bara komma upp och hämta andan. Man liksom så här, oh shit, nu är det dags. När du säger hej då till dina coacher och allting, då är kroppen så inställd på att det är krig. Med all respekt som jag alltid brukar säga till mina fighters, det är liksom kallas kampsport för en anledning. All teknik i världen, vi tränar på tekniska säger varje dag, men när du går in där inne så är det din vilja mot hans vilja ändå. Det är 90% träning till match, men när det är match är det 90% psyke. Och en del av det psyke är att visa att det är du som ska vinna. Men sen är det match i match. Vi kan bara göra allt och förberedas till match. Men när det är dags så liksom, det finns 100 sätt att vinna och 100 sätt att förlora. Och när jag går fram och säger hej då till coacherna och när jag tar steget in, fokusen blir så här. Och så ser jag bara honom. När omgången går, eller när han säger, då man säger, är du klar? Då är det som mest. För då är det verkligen så här. Nu är det precis som när du ska krascha, att du liksom spänner dig för att du ska liksom kunna ta emot smällen. Bring it on! Taktiken var att jag skulle gå in, röra mig mycket åt vänster för att den killen var southpaw. Röra mig hans negativa sida, slå slag, börja med rak, trycka honom mot buren, trötta ut han. Använda mycket dirty boxing, ta ner han. Men när jag kom dit, dum jag är, jag sket i allting. Så tänkte jag för mig själv, du vill ha det stående, du vill ställa dig i mitten och köra. Ja, då kör vi. Det är inte så att han var sjukt duktig och gjorde värsta grejerna. Absolut inte. Despite being a lot younger than Reza Madadi, Norman Park has a huge wealth of experience. Han såg aktiv ut för att han stoppade mina nedtagningar. Men om du tänker efter, det är jag som attackerar för att ta ner han. Det är jag som är verkligen... Men så visste jag någonstans, tänk om jag får fäste, ta ner han. Och 2 gånger kommer jag ihåg, jag var så nära att jag fick den här på shit, inte nu är jag på väg. I think Reza Madadi is slightly unhinged. I think the Mad Dog is the perfect nickname for him. Very nice single there from Reza Madadi. Let's see if he can complete it. Precis tryck honom mot buren, då halkar jag.
part, måste säga. Riktigt bra takedown defense här mot oktagonväggen. Jag gick inte direkt efter det vi hade planerat. Jag ville så mycket och det blev kanske för mycket. Det var försvinna, alltså det är för jävligt alltså. Frugan ringde och grät direkt efter matchen och jag var också. Då stack David ut. Så när jag mötte honom på korridoren, då han låg också på och hade fått tårar. Jag bara shit. Det är fan jobbigt alltså. Det är sjukt jobbigt. Det känns hela tiden att jag måste... Det är kanske mitt öde. Jag måste hela tiden kämpa mot strömmen. Vi alla har jobbat hårt för att han skulle få vinna. Och med tanke på allt som han har gått igenom och allt hat som är mot honom liksom i samhället på det sättet och sociala medier och sånt, så skulle det vara så skönt att liksom få en revansch och lite liksom peka fingret, fuck you, I'm back. Och nu blev det inte så. Det var en väldigt tight fight. Det gick fram och tillbaka. Det handlar egentligen inte om Rezas träning eller om hur han presterade den kvällen, utan det var bara med att han har varit borta en längre tid. Han kommer tillbaka och det är inte så att han får en lätt fight direkt, utan han får en tuff kille framför sig och det är det första han får efter hans år då han var inlåst och kommit tillbaka och repat sig och tränat och kommit igång med rutinerna igen och familjerna. Du vet, jag tror det var med hela situationen. Hade det varit en annan fight, en annan dag, en helt annan situation, då hade han vunnit över honom. Så att bara att komma tillbaka och sen ska du liksom in där och prestera också inför allas ögon och så får du möta liksom ett monster som Norman Park. Det är liksom, jag har själv tränat med Norman Park många gånger och han tränar hårt. Så att det är en stor bedrift för Reza. Did you see him there tonight? He was just going crazy, and I was like, here we go, this is going to be tough, man. This motherfucker's been banged up for fucking 14 months. He's had good wins in the UFC. He's coming back, he's hungry. People says I should have smashed him. I should knock him out first round. He's an old man, he's rusty, he's done. He's been locked up for 15 months. They were saying all this, and I was saying that to myself, I'm going to smash him, but when you're in there and you're hitting this guy with shots and he keeps coming back, he's got good cardio, he's like an old hyena, just keeps coming and kept the pressure on the whole time. That's the way he fights, that's the way I fight, but his game was working more that way. But I felt like I landed a little bit more cleaner strikes, and that was enough to win the fight. And, you know, I got the takedown, he got a takedown, but I got up, so I felt like it was a good fight, but he caught me some good shots. I was never ever hurt, but he caught me some good shots. And if I lost one more, 2 losses, one more, boom, you could be gone. So there was a lot of pressure for me to knock him out, submit him. He's never been stopped before, never ever in his career. And so it was tough. It was a tough fight, but if you want to impress the UFC, they want you to smash your opponent. That's what they want. If you don't smash your opponent, then you may just wait until they call you for another fight. So to impress the power that be, you got to finish your opponent. Tja Reza, bra match.
kämpade bra. Tycker att domarna var lite hårda, dömde fel. Snygg frillare som såg där klippt sig. Själv bör man få lite hår. Men du vinner nästa match. Kämpa bra. Hej då. Älskling. Ja, någon gjorde jag glad i alla fall idag. Tack så mycket. Mitt i all sorg. För att man är jäkligt ledsen över att han inte har vunnit det här som man så mycket hade hoppats på. Så blir man ju helt plötsligt väldigt orolig för framtiden också. Reza Madadi är tillbaka och det i en tid då sporten är större än någonsin. I lördag så gick han sin första UFC-match på 3 år. Det var en gala i Dublin och matchen var jämn. Jag tycker nog att Reza skulle ha vunnit, men han förlorade till slut mot nordirländaren Norman Park. Pappa! Pappa! Pappa där. Med tanke på den historia han hela tiden får bära med sig och som alla drar upp och media och det som har hänt. Det och förlusten och ovissheten för vad som hända ska härnäst. Det är jävligt tufft. Så att det är så mycket tankar som cirkulerar runt i huvudet. Det händer ju så mycket på dagarna. Oftast blir det om kvällen som man kanske lättar på känslorna och låter tårarna få ju komma fram. Man måste ju få lite tid på sig att sörja sin förlust. Men sen är det viktigt att ta sig i kragen och vara öppen för positiva energier och låta allt det negativa, okej, nu får jag sätta ett stopp för det. Ha fokus på barnen och ta kraft ifrån bra saker. Jag har alltid känt att jag har sån ångest och skuldkänsla mot Kate. Kate har varit den personen som har stått bakom mig 100% alltså. I de mörkaste dagarna, jag kommer ihåg som det var igår. Jag hade suttit isolerad hur länge som helst. Definition av skönheten och djuret. Och så tänkte jag, fan, om hon älskar mig i den sitsen jag är, då behöver jag inte förklara mer hur mycket hon har funnits och vad hon har gjort. Det konstigaste när du vinner, alltså det finns ingen gräns vart du befinner dig. Du är toppen av världen. Det räcker bara med en förlust. Då rasar din värld. Men så går man tillbaka igen. Bara fan. Hur individuell jag älskar det här. Få näsan knäckt av polaren. Halvtimme efter. När den är på plats. Sitta i bilen, åka och käka och garva åt varandra. Nej, baxa inte från här. Jag är jätteunge. Life goes on. Då är det att jobba vidare och bli bättre, träna och komma igång igen. That's not the end. I've never met anyone that's never lost. The people that don't recover from the loss, they're the ones that are not the champions. They can't take life. You got to come back from a loss and fight even harder. And then you say, win or lose, you say, you've done your best. You fight and you come back and you become better. Idag blev det
klart att MMA-stjärnan Reza Mad Dog Madadi möter brasilianaren Jan Cabral i sin nästa UFC-match den 4 maj i Rotterdam. It's going to be a tough one. I just can't see him doing any real damage to Cabral. 5, 4, 3, 2, 1, go! Let's go! Me and the other coaches, we put a training camp together for him. Our goal was that he was not going to get sucked into a grappling fight. He was going to stuff the takedown defense, and he was going to punch the hell out of him. Last round, go! The best fighters in the world, they're hard workers. They work hard. And then they combine that with talent. But the number one tribute that is common everywhere is hard work. You will come into a position where that grind that you have gone through will get you through hard situations. Det känns lite nu eller aldrig. Den känslan, den betyder väldigt mycket som varje match. Men vi känner någonstans båda två att det här fixar du. Krama om varandra. Och han pussade barnen och så gick han. Hej och välkomna till Viaplay Fighting och UFC Fight Night direkt från Ahoy i Rotterdam som ni ser där i bakgrunden. I Rotterdam, så när vi kommer till hotellet där, då är jag ännu mer nervös än när vi var i Dublin. För att jag vet att det är pressen sen innan förra matchen, det är pressen från förra matchen. Han kommer från förlust, han måste vända det här. Jag tror att hans kontrakt ryker om han förlorar den här matchen också. Så att det är mycket press. Jag är nog mer nervös än vad han är. If you want to be the best, you got to fight against the best. He's not like here to waste time. And the only way to do that is to fight against these guys that are monsters. Jan Cabral har varit den personen som redan när jag körde Superior Challenge-matcherna. Jag kommer ihåg min manager Manos pratade om honom. Wow, Jan Cabral, han är magiker. Hur han trollar på marken. Tvåfaldig världsmästare. And now, this fight is 3 rounds in the UFC. Det var mycket tankar. Fan, tänk om jag åker ut. Tänk om han drar ut mig. Det var mycket sådana tankar. Innan jag skulle in. Nu börjar när jag är i omklädningsrummet. En timme innan. Då vet jag, nu är det dags. Nu kommer vi knacka på dörren. Bara let's go, it's time. Baba börjar skrika, peppa oss för fighten. Och då kom det. Världens panik. Det var helt svart runt omkring mig. Så drar jag till ett hörn. Sätter mig ner. Och så börjar jag böla. Jag vet inte varför. Men det kändes så jävla skönt. Snubben ska gå i en bur och slåss. Världens tuffaste sport. Sitter han där och grinar som en liten flicka. Reser mig upp, torkar bort. Då öppnar de dörren och säger let's go. Kliver jag in. First round, you ready to fight? You ready to fight? Bring it up. Och då var vi igång, rond 1. Jag ska inte göra samma misstag som jag gjorde i Dublin. Gå på efter känslor. Ja, jag tror att Reza behöver använda sin brottning här defensivt för att hålla sig stående med Cabral. Cabral är livshåll på marken. Jag verkligen försökte hålla emot hans nedtagningar. Och så i slutet av ronden lyckas han dra ner mig en gång. Reza håller sig uppe. Då bara tar han ryggen och det är han därifrån han är starkast. Ja, där kom första nedtagningen. Och då har jag panik. Jag bara shit, nu är vi där. Ja, vi får en rond till. Hittills har jag alltid fightats för mig själv. Få uppmärksamhet, cash, må bra, fan vet jag. Och så sa jag, nej fucking kom igen nu Reza. Gör det för dina barn.
Att de 20 år när de sitter och golar på sin far, de ska bara fan. Gubbjävel, han var jobbig, han hade krut. Alltså, förstår du vad jag menar? De ska ändå på något sätt vara stolta över farsan. Fortsätt att kontrollera mitten och stå man. Du är bättre med han stående. Right back, beyond your line, Reza, please. Right back. Låt han inte hamna mot buren. Och då kliver jag in i andra ronden med världens självförtroende. Och sket jag att jag hade tagit slut i komisen. Nu hjärnan tog över. Som är starkaste vapnet en människa kan ha. Försöker leta efter det. Bra träff av Reza här 2 gånger. Saker och ting som sker i en människans liv, svårigheter, vad än där, måste ändra i på ett sätt. Det är inte fel att göra fel. Det är fel att göra om fel. Men människor är inte felfria. 1-1 i ronder då, om inte vi är helt ute och cyklar. Man vet aldrig med domarna. Ska vi se vad sekunderna säger. Andas. Under de här 3,5 åren jag åkte in, fått barn, blivit tusentals grejer. Och om det skulle inte ändra mig, då måste jag dra en funderare liksom att Muhammad Ali Clay sa, om du gör samma sak idag och gör samma sak om 30 år, då har du misslyckats med ditt liv. Så på vägen måste man se till att man ändras. Förhoppningsvis på det bättre sätt. Andas här. Lyssna på mig noga. Lyssna på mig. Den här ronden vann du. Okej? Och nu plockar du vann den här. Första vann du också, den var tajtare. Du har vunnit den här. 3:e ronden, lyssna på mig. Nu börjar han bli trött. Titta på mig. Du är inte lika trött som han, Reza. Okej? Han är tröttare än dig. Hör du vad jag säger? Ja. Kolla nu. Nu, han kommer vilja prata. Respira. Respira. Você põe seu ritmo, você tá mais inteiro. Jag märker i hans stående att varje gång han slår ett slag, då tappar han det. Han är inte lika lika vaken. Jag såg det klart till att han är trött, han har tappat det. Cabral ser riktigt trött ut och Reza har otroligt mycket mer kondition än sin motståndare. Oj! Oj! Har vi skakat? Oj! Reza avslutar Jan Cabral i 3:e ronden. Ja, jag är lite stum här. Reza Madadi, första personen att avsluta Jan Cabral. Jag trodde inte mina ögon. Det var också som att en stor säck med stenar bara ramlade ner. Man kände sig 100 kilo lättare alltså. Ja, det här var inte samma resa vi såg mot Norman Park. Man tänker ju på allt som har hänt också. Det är därför den har betytt så mycket, den här vinsten. Man tänker på alla promenader man haft i Asptuna och snackat tillsammans om framtiden. Om hur bra det ska bli och att allt ska repareras. Och det är klart, man känner ju alltid någonstans så finns den här oron. Kommer det bli så? Då man pratar om framtiden, besöken i häktet, när vi båda grät. När man inte hade någon aning om vad som skulle komma. Det var det som bara, nu var det dags att släppa allt. Nu. Och nu börjar vi styra mot framtiden själva. 56 seconds of round number 3. Declaring the winner by TKO Reza Madadi! Det är lite så här blattestil att man svär. Jag sa på min mamma, jag sa på den, jag sa på allt jag har och äger. Efter allt som har hänt så tänkte jag, wow. Hatten av för vårt samhälle att ändå ger människor en chans till att man kan komma tillbaks. Förstår du om samhället skulle stänga dörrarna? Nej, nu får du aldrig. Förstår du vad jag menar? Det är fantastiskt. Tacksam för det jag har, tacksam för allt verkligen. För att det känns att jag har fått verkligen min chans. Och det känns otroligt kul och roligt. Var tillbaks, förberedda mig förhoppningsvis för min nästa fight. Nu känns det att livet leker och ler. Och nu ska jag ner och hämta min son från dagis.
All right, here with your winner, a very happy Reza Madadi. Of course, your friend, Jan Cabral. You finish him. Nobody had done that before. Huge win for you here tonight. How do you feel? Brother, he's unbelievable. Everybody knows my history, so I'm so happy. Well, this was a big one for you, man. You deserve it. Go enjoy it with your team. Let's hear it, guys, for the Mad Dog, Reza Madadi. Sverige tog hand om oss en gång i tiden. Nu är vår tur att ge tillbaks. Alla pratar om sina rättigheter. Sällan du hör folk prata om skyldigheter. Så känner jag någonstans att jag har en skyldighet och jag vill lämna tillbaks det. Och det känns jätterätt och skönt att göra det på det sättet. Tjena broder, kaffe, mjölk och socker har alla där inne om du vill ha. Förut var vi ute och hjälpte torsdag, fredag, lördag. Nu har vi utökat det till 5 dagar i veckan. Det är en av de största stoltheterna jag har i mitt liv. Får du lite mat och kaffe, då blir det bra. Hörde du vad han sa? Han har inte ätit på hela dagen. Hej då allihopa! Inspirera de unga killarna. Många från Arlstad följer med. Goram ska följa med mig ikväll. Ta dem med. Det här är också verkligheten. Och blicka tillbaka och se, ja Reza. Det du fick gå igenom, det var det bästa som kunde hända i ditt liv. Hade det inte hänt, kanske inte var, jag hade inte fått det perspektivet jag har fått idag. Imagine you have done first round, second round, you are in the third round. And you need to win this round, okay? So do everything in your power to take your opponent down. Jag hjälper att ställa upp för den här nya generationen och unga som kommer kanske från andra länder eller andra städer och de har det kanske lite sämre ekonomiskt ställt eller vad det är. Det är viktigt att fånga dem någonstans att någon dag kanske någon gör det för mina barn. Jag har ändå 3 pojkar. Jag relaterar mycket till Putte sa till mig för några år sedan. Han bara, Reza, man måste vara väldigt försiktig vilken kostym man tar på sig. Att den ska passa dig. Många kanske inte vill vara gangstrar, men de är så himla tvungna att leva upp till den här ryktet att nej men jag är tuff, ja, men jag kör loss om det krävs. Ja, innerst inne många vill inte göra det. Thank you so much. God bless all of you. Thank you very much. God bless you. See you Saturday morning. De här att leva efter sina skyldigheter har lett mig på en väg som har varit väldigt, väldigt bra och nyttigt för mig. Man ska alltid tänka på handling, konsekvens, resultat. Sen vet jag inte, har det med ålder att göra. Jag tänker mycket på mina barn. Fyller 43 nästa vecka. Så man är aldrig skuldfri, men någonstans gör man så gott man kan. Ta vara på det man har, vara ödmjuk och vara hoppfull. Man ska alltid ha hopp om framtiden, om saker och ting. Put down your shield tonight. I can do all before I let you go to sleep tonight. Eat all day so might just hide. Put down the shield tonight. I can do all before I let you go to sleep tonight. And I can take it all, I can make it all drown. And now you're talking to me, but I can see you are struggling now to lose your grip. So I cling to my honor, have mercy on me, 'cause my jaws will explode if I tell that I still love you. And now I'm nothing but now. I feel like I'm the constructor, now it all falls apart. I must make sure to fit its coffin, put it 6 feet underground. Put down the shield 'cause I'll get none, and I'm alone. And it's not
honest, but